Där borta. Vad ser jag? Som höger. Nu befinner jag mig i Celle som ligger längst ner på Lüneburgheden, Lüneburger Heide. Det här är en pittoresk stad strax utanför Hannover i Niedersachsen. Och den här staden finns det många korsvirkeshus. Det heter Brandplatz, det här lilla torget här. Så har vi en fontän där, eller någon vattenkran av något slag. Det här är förstås gågata. Och anledningen till att det finns så många välbevarade hus kvar här i Celle, det är ju naturligtvis då att staden undkom bombningarna under andra världskriget. Många andra tyska städer förstördes ju totalt när de allierade bombade Tyskland krigsslutet, men Celle har alltså överlevt till stor del. Och jag tycker att det här är en av de vackraste städerna i norra Tyskland, om man får kalla det norra Tyskland här. Alltså väl värt ett besök att åka till Celle i Niedersachsen. Ja, går på längs den här gatan, som jag inte vet vad den heter förstås. Många fina korsvirkeshus och det är lite snett här. Snett och vint. Ingenjörskonsten var väl inte vad den borde vara på den här tiden. När de byggde husen. Men det är ju charmigt. Behöver inte vara räta vinklar överallt. 1921 står det där. Nej, 1534 står det på det huset. Så det är gammalt. Alltså byggt på 1500-talet. Och sen så står det någon text här också. Was du erlebt von deinen Väten Hohlhalt erwirb es um es zu belissen. Eller någon jag kan inte se vad det står. Gammal tyska. Deutsch unser wird Gott unser Hort står det där. Och här är det en buss som knappt kommer förbi, en ledbuss. Klockspel, det låter underbart i mina öron. Här är ett slott eller något annat. Kyrktorn. Här hittar vi också turistinformationen. Det här är inget slott, det är det gamla rådhuset. Här finns turistinformationen. Det här är det gamla rådhuset och här är det full kommers med grönsakshandlare och kötthandlare. Och så den här fina kyrkan mitt i centrala Celle. Det här är alltså slottet i Celle och det är en säkerhetskontroll här nere. Vet inte varför, fick visa upp väskan. Så det är fullt med polisbilar och ambulanser där också. Det är inte vad som pågår här. Det är någon konsert eller någonting sånt.